Tidöpartierna lägger 385 miljoner kronor i vårdningsbudgeten för att stärka det civila försvaret. Vad får man för de pengarna? Det är uppenbart efter decennier utan nedrustning både av det militära försvaret och det civila försvaret att vi behöver stärka motståndskraften både militärt men framförallt också civilt för att kunna upprätthålla viktiga samhällsviktiga funktioner i händelse av att det är krigsfara eller att man är utsatt för olika former av attacker som kan vara allt ifrån cybersäkerhetsfrågor till att stärka försörjningen av väldigt grundläggande livsmedel som dricksvatten och att det finns större beredskap i samhället och kunna klara av när man kanske inte får de leveranser vilket vi kunde se under pandemin om inte annat, där vi inte kunde få till viss läkemedelsutrustning eller medicinsk utrustning och att det finns ett brett behov av att jobba med lagerfrågor för att kunna ha en god beredskap när det blir störda situationer. Och därför så gör vi då den här satsningen i vår ändringsbudgeten med att fortsätta stärka upp det civila försvaret. Den här satsningen täcker allting från SOS Alarm till läkemedelsberedskap till vattenbrist. Hur görs prioriteringarna? Utifrån dels de äskanden och kanske behov som man har sett på myndigheterna men också utifrån det som har identifierats inte minst med som sagt under pandemin där man har avvikelser inom sjukvården och i leveranskedjor och framförallt med den fullskaliga invasion som har skett utav Ukraina från Rysslands sida där man kan se vad man angriper och där vi kan identifiera vad det är det för någonting du måste stärka upp vårt civila försvar med bättre beredskap, att bättre kunna se till att vissa funktioner är mer uthålliga i den typen av händelseförlopp. En stor del är läkemedelsberedskap. Vilka läkemedel är det som du lider brist på nu? Det är ju framförallt regionerna som har ansvaret och vet hur de kedjorna ser ut och även där man gör listor på vilka mediciner som man ska jobba med för att se till att bygga upp omsättningslager som gör att vi kan klara oss bättre då de här leveranskedjorna bryts eller blir störningar i dem. Sen så är det ju en svårare tid där vi kan se att det är inte bara i Sverige det är läkemedelsbrist utan det är på europeisk och global nivå också så att det är ju någonting som behöver ske så skyndsamt som möjligt men heller inte för snabbt för att orsaka ännu mer brist och där lager som behöver byggas upp över tid. Alltså, konflikten i Ukraina möjliggjordes till stor del av ett ryskt gasberoende. Ser ni några beroenden nu som Sverige behöver bli av med? Ja, det är klart om man ser till energibiten att vi har under det senaste decenniet försatt oss i en sämre situation där 4 kärnkraftsreaktorer har stängts ned och där vi måste till att stärka upp vår elförsörjning långsiktigt så att vi klaras effektmässigt under årets alla timmar och att vi inte blir beroende av energiimport från andra länder och framförallt kanske inte då från rysk olja, rysk kol eller och liknande. Och det är ju en situation som vi snarare fört oss emot att vi har blivit mer beroende av kolkraftsproducerad el på kontinenten än svensk kärnkraft som hade varit fossilfri och där så görs det ju nu också fler omläggningar för att kunna klara av den svenska energiförsörjningen bättre.